Vi är på Kina Teatern i Stockholm och jag har precis hållit en värdegrundsföreläsning inför cirka 700 personer. Då säger en av de här 30-åriga killarna i min grupp att undrar hur länge Åfeldt kan behålla oskulden om vi åker till Grekland ihop. Jag hade gjort lumpen i 10 månader och aldrig någonsin fått den typen av kommentar. Det är så fruktansvärt många som är utsatta för mobbning på sina arbetsplatser. Och det behövs att någon har modet och vågar framföra det på ett genuint sätt. Och inte bara prata lagar och paragrafer, utan egna erfarenheter är alltid bäst. Och jag säger det att jag har ett personligt problem med den här gruppen. Jag är inte utan humor. Ni får jättegärna skämta med mig, men inte om mig, för att det är en väldigt stor skillnad. Killen i fråga blir då förbannad och menar, det här är fan männens värld. Du får vara beredd på hård jargong. Jag tycker det är beklämmande att det är så många som är mobbare på sina arbetsplatser idag. Att vi inte har kommit längre i den frågan och att det fortfarande är så skam och tabubelagt. Det är alltid den utsatta som avgör. Någonting som är jättejobbigt för mig. Kanske inte är det för dig. Du måste själv avgöra att det här känns inte helt okej. Och som arbetsgivare är man skyldig enligt lag att arbeta förebyggande med frågan, men naturligtvis också att ta tag i den när den väl har uppstått. Och jag är väldigt mån om att de som lyssnar även ska reflektera själva, och det fick de göra i små grupper. Det ni fick på er nu var ett par splitternya värdegrundsglasögon. Och ni är riktigt snygga i dem också. Så behåll dem på och ta hand om er själva och era kollegor.